framåt på nya sätt. Men annars är likheterna kusliga. Man skulle väldigt förenklat och kanske lite fördummande, men inte helt utan sanning, kunna säga att demokratisk konfederalism är för ett ruralt område, eller för ett bondesamhälle, vad synkalism är för ett industrialiserat samhälle. Det bygger på samma principer, bygger samma idéer. Att det är ett gemensamt ägande, gemensamt förfarande, gemensamma beslut, gemensamt arbete som bygger på decentralisering, som bygger på tillit för att nå fram till en friare, mer rättvis värld. Båda syftar till att bygga ett samhälle utan förtryck. Båda har sin grund i den frihetliga genom arbetarrörelsen. Båda är internationella eller antinationella, hur man vill se det. Båda har genomfört sina respektive revolutioner mot övermäktiga statsfiender. Och båda, kanske det viktigaste, är också... بس ثانية هيك دجي